Nej, men alltså, jag tror inte folk vet om att alltså, hon har det sjukaste temperamentet. Är det jag sant? Har varit med om. Ja. Ja, ja. Men det är ju mycket bättre idag. Alltså, jag har ingen anledning att vara arg idag. Och också försvara sitt temperament hela tiden. Ja. Också. Ja, ja, ja. Det var det jag tänkte säga. Ja. Alltså, när hon får sitt Dracula-ögonblick. Ja, hur långt? Ja, det... Nej, men det är som den där bilden från bröllopet när jag kollar in i kameran. Bara... Ja, just det. Ja, ja. Mm. Alltså, det, allting bara spänner ihop. Då tycker jag vi ska säga, när blev jag så här senast? Varje gång du stressar. För 2 veckor sedan. Va? Snäpp. Vadå? På vad? Nej, men varje gång du blir stressad. Ja, men jag klarar inte av stress. Jag gillar inte stress. Det är därför jag är alltid sen. För att jag tycker inte om att stressa. Nej. Nej. Ska du inte bota det med bättre planering? Nej, men det kommer aldrig gå. Det kommer inte gå? Nej. Hon kommer slarva bort almanackan efter en dag. Ja. Ja, det är sant. Jag skriver upp almanackan, sen hittar jag inte. Det är faktiskt helt sant. Nej, men jag ibland är jättebra. Ibland kommer jag tid så här, när vi ska ha tåg och bussar och flyg och sånt. Ja, ibland är jag jättebra. Tack, Pernilla. Hon hyllar sig själv här i ditt liv. När är ni som malligast då? Betyder det liksom att man... Men som är så stolt som man bara säger, det är min mamma. Alltså, det är väldigt ofta, men jag tror inte jag har någon verkligen så här där. Nej. Men det är väl väldigt ofta. Som du känner att du är stolt över mig? Mm. Typ vad gör jag då? Eller nu med showen. Mm. Kanske, eftersom det går så bra. Åh, gullig du är. Också när du har städat. Ja. När jag kommer hem. Eller när du har tryckt undan. Ja. Jag håller med dig, för att hon städar ju en gång i månaden. Så ja. Om du kommer och... Ja. Alltså, vad det är ju så. Ja. Det är så. Och då städar de bara när Bianca kommer? Typ, nej, eller när vi har så här middag. Annars är det mest så här, men jag tar det imorgon. Ja, men ibland när man jobbar så mycket som jag, då måste man kunna komma hem och bara njuta av att vara ledig. Då kan man typ bara städa det första man gör, för då blir det ingen ledighet. Nej. Men jag är bra på att hålla rent på toaletterna, det är jag jättebra på. Mm. Bra! Ja. Återigen, nej. Fint att du hyllar dig själv. Hej! Om du vill se mer av Här i ditt liv, eller kanske något av mina andra program, då ska du klicka här. Då prenumererar du på Kanal 5s YouTube-kanal. Du kan också gå in på Dplay och titta på de här programmen i sin helhet. Då klickar du här. Hej då!